Vi tar en redovisning i alla fall av vad ni har kommit fram till. Då hade vi första gruppdiskussionen, så att jag rappar på här så att vi hinner med alla sex grupperna när det gällde just de särskiljande studieförbunden och folkhögskolorna och motiv, fördelar och nackdelar. Ska vi börja med grupp ett? Ja. Strålande. Nu måste du stå här. Så. Tack så mycket. Det var så här att vi hade en lång diskussion om detta. Ett tag trodde jag att vi inte var överens. Sen konstaterade gruppen att vi är ju väldigt överens. Vi konstaterade att utvärdering av verksamheten, det är någonting viktigt. Det är någonting bra. Därför i grund och botten handlar det om verksamhetsutveckling. När vi värderar vår verksamhet, när vi ser hur bra vi är på vissa saker och mindre bra på andra, då blir det också en möjlighet för att utvecklas. Vi konstaterar att det finns vissa delar. Det här är ju statens utvärdering som staten vill titta på. Och vi utgår från att det är hur väl fyller det stöd som staten ger, de syften som finns med folkbildningen. Vi var helt övertygade om att den stora övergripande frågan, den bör utvärderas tillsammans på samma ställe. För att det finns saker i utvärderingarna som behöver tas upp i de olika delarna. Så att det liksom ger mer effekter. Sen fanns det andra saker av utvärderingar. Till exempel allmänlärarens speciella situation på folkhögskola. Det kan man inte utvärdera i ett studieförbund. Det finns liksom inte den grunden för att utvärdera det. Det är specifika utvärderingar som måste göras för folkhögskolorna. Och det finns fler sådana här specifika saker. Och folkhögskolan vill ha det här utvärderat. Sen är bara frågan, är det staten som ska utvärdera det eller inte? Så att det gruppen kom fram till, det var att en instans, flera små, mindre utvärderingar som kan handla om folkhögskolor eller studieförbund eller både och. Fråga två, vi tar det på en gång tror jag, så slipper ni springa upp och ner. Ja, alltså det här var ju inte så lätt. Nej. Och det fanns då en väldigt stark idé om att det här handlar ju naturligtvis inte bara om etnicitet, utan det handlar om också det, framförallt det sociala dimensionen. Och det har ju ni också när ni har tagit fram det här. Vi har i våran verksamhet möjlighet med en åldersintegrering och social integrering och inkludering som inte finns kanske i andra utbildningsområden, utbildningsinstanser. Och där menar vi att där kan vi ta ett steg till. Det här socialpedagogiska perspektivet, det är också det där vi kan ta ytterligare steg för att hitta de här grupperna och gifta ihop grupper med varann så att det liksom får de effekter som vi vill nå. Tack. Tack. Grupp nummer två. Ja, vi kan ju börja med att det finns ju olika, det som framgick både i remisserna då, att det finns de inom folkhögskolorna framförallt som vill ha eget och studieförbunden vill ha gemensamt. Och den kvarstår lite, men vid diskussioner så kommer vi ändå överens om att för att just utvärdera politikerfrågan så att säga, folkbildningspolitiska, så finns det en fördel att göra det gemensamt. Skillnaderna som finns i former som också är viktiga att kanske utvärdera, som har att göra mycket med hur vi ska utvecklas och kvalitetsutveckling, det får vi göra själva mycket mer. Men till det stora hela ska vi göra det sammanhållet. Jag hoppas det var ungefär vad vi sa i tvåan. Ingen som har något att tillägga. Och på den här frågan här så sa vi att vi har ju mycket berättelser. Vi kan tydliggöra den här potentialen. Men vi vill också kanske för att stärka den ytterligare föra in det här nya begreppet social sammanhållning. Som är då ett som finns med i
EU 2020. Och det är också ett sätt att lyfta upp folkbildningens betydelse, att vi svarar upp mot det genom att göra berättelser om hur går de här kulturella mötena till och vad leder de till på tydligare sätt. Det var tvåan. Tack. Grupp tre. Annika. Ja, när det gällde utvärderingen så var vi väl ganska mycket inne på det som Jonathan också redovisade, nämligen att det finns fördelar att det hålls ihop, men man kan säga så att allting beror ju på hur organisationen kommer att se ut runt utvärdering. Väljer man att lägga det på en myndighet, väljer man att lägga det ihop, eller är det så att man kommer att dela upp det på flera, ja, då blir det ju liksom svårare att få liksom en gemensam kappa. Så att vi sa väl att fördelen att det hålls ihop, att man får en gemensam, men att det är jätteviktigt att man gör egna utvärderingar för både studieförbund och folkhögskolor. För det finns saker och ting som är gemensamma, men det finns också saker och ting som skiljer oss åt. Nackdelen med att inte från början särskilja det, det är ju att man kanske just tappar bort att det finns frågor som är specifika för oss. Så att vi sa väl att om, alltså förutsättningarna är helst att utvärderingen hålls ihop och att man, men man ändå är tydlig med att det finns olika spår att utvärdera och vi har olika förutsättningar och olika liksom frågor vi vill. Och om man det, om man, man inte gör det, om man inte skriver det, då är risken att att man inte får belyst det specifika för de olika två benen. Så kan man väl säga. Andra frågan konstaterar vi att ja, det här var ju inte lätt. Och kanske också att vi kanske inte har varit så bra på det här heller. Att synliggöra. Vi ligger, tror jag, till om man ska vara personlig, så tror jag att vi ligger mycket bra till i förhållande till andra verksamheter runt om i vårt samhälle. Men vi sa att egentligen så handlar det om strukturella behov, alltså strukturella problem som ju ganska står på en annan nivå än som bara vi kan vara en lösning på. Men att vi var väl ganska överens om att vi behöver möta den här utmaningen. Vi har jättemånga goda exempel. Alla runt bordet skulle kunna lyfta fram 10, 15, 20, 30 olika goda exempel. Men har vi strategiskt och strukturellt jobbat med det? Nja, det var vi väl ganska överens om att det kanske vi inte riktigt har gjort. Så vi landar väl i att för oss så borde kanske nästa steg vara att vi fick liksom med det nya syftet ändå får ett tryck på oss att jobba strukturellt med det i våra respektive organisationer. Sen var det som någon sa att folkbildningen har ett eget ansvar, annars överlever vi inte. Alltså vi kan ju liksom inte bara fortsätta i de spåren vi har gjort. Vi måste ju fundera över de här frågorna. Tack. Fyra. Ja, vi hade inte speciellt några större skillnader mot de grupperna som var här tidigare, men vi menade också att det ska finnas en gemensam utvärdering och man ska inte särskilja studieförbunden och folkhögskolorna. Men däremot så är det ju så att vi är ju två olika sorters verksamheter. Det måste vi erkänna, studieförbunden gör sitt arbete och det är alldeles utmärkt och folkhögskolan gör sitt och det är också lika utmärkt. Målen och syften ska vara gemensamt och folkbildningen hänger fortfarande ihop, men som sagt var, vi är två olika rör. Och då kan man utvärdera ifrån det, tänker vi. Och alla, det vill säga alla fyra syftena ska utvärderas av både för studieförbunden och folkhögskolorna. Vi ville också säga det att det var viktigt att det här är en gemensam styrgrupp som sköter den här utvärderingen och den ska vara politiskt förankrad. Sen ville vi också påpeka det att Folkbildningsrådets uppgift att följa upp verksamheten och fortsätta med den utvärderingsverksamhet som finns nu är viktig för oss alla i framtiden. Sen då den här andra frågan, då var det en viss total förvirring. Kan vi väl säga, vi kände oss lite så här, vi var svårtolkat.
Vad är vi på väg? Vi kunde väl säga att precis som ni andra, vi har jättemycket bra verksamhet. Men vi måste ta itu med en hel del. Och vad är då mångfald i det här sammanhang? Handlar det om mångfald av människor? Eller handlar det om nationaliteter? Handlar det om kvinnor och män? Ja, jag kan rämna upp hur mycket mångfald som helst. Eller så vidare och så vidare. Vad är det då man är ute efter? Så vi blev nog ett stort frågetecken. Tack, grupp 5. Ja, när det gäller det här med utvärderingen så försökte vi tänka, vad är den här utvärderingen till för? Jo, det här är statens, det här är den nationella utvärderingen. Och då tänker vi att det naturliga är att man funderar över hur lever folkbildningsorganisationer upp till de 4 syftena som staten har bestämt. Och då är det väldigt viktigt att fokus är på syftena. Men förstås att det finns inte bara en eller två, utan det finns en mångfald av vägar att uppfylla syftena. Och det måste ju komma till uttryck i utvärderingen. Och vi var helt övertygade om att tillsammans så är vi och gör vi mycket mer och mycket bättre än var och en för sig. Sen så pratade vi också om att vi har ju faktiskt tillsammans i en stor diskussion i folkbildningsorganisationen gett Folkbildningsrådet ett delvis förändrat och nytt uppdrag som handlar om att Folkbildningsrådet ska följa upp och kanske till och med främja med sin utvärdering och uppföljning våra verksamheter. Så där ser vi att det går att dela upp det här och det finns plats för att folkhögskolan är en egen skolform. Det finns plats för olika specifika uppdrag som studieförbunden har. Att det kan vi titta på också. Men det behöver kanske inte den här nationella utvärderingen ägnas åt, utan de får fokusera på 4 syften. Det är ganska mycket jobb bara det. Så sa vi också att jämför oss gärna med andra verksamheter, andra utbildnings- och bildningsverksamheter i samhället. Det skulle vi gilla. Vi tror att vi kommer att komma väl ut ur en sån jämförelse. Sen när det gäller den andra frågan så bestämde vi oss efter en något sökande diskussion för att det som är vår styrka när det gäller de här frågorna, det är de attityder och värderingar som finns hos människorna som jobbar i folkbildningen och den karaktär som folkbildningen har. Som handlar om att man kommer dit frivilligt. Som handlar om att det uppstår möten mellan en mångfald av bakgrunder. Vi var också väldigt noga med att mångfald leder i dessa tider ofta kanske inte bara till en sorts mångfald. Det finns otroligt många olika sorters mångfald. Utbildningsbakgrund, kön, vad det nu kan vara. Och att vi står för att den karaktär och den människosyn som vi har, den är viktig i samhället. Men vi finns där människor finns. Och vi finns i segregerade områden. Och det kan vi naturligtvis jobba med på olika sätt. Att bli bättre på att bidra till att de blir mindre segregerade. Men vi har inte hela lösningen. Utan hela resten av samhället måste också jobba lite mer folkbildningsmässigt. Tack Anneli. Och då har vi sista gruppen. Ja, vi konstaterar då att ett folkbildningspolitiskt mål som ett eget mål delvis ändrar förutsättningarna för den här frågeställningen som den har diskuterats tidigare och att det då blir viktigt att ha en gemensam utvärdering för folkbildningen mot det här folkbildningspolitiska målet. Vi såg det som att det är viktigt att ha en helhet i det här och att inte splittra folkbildningen utan att det ligger på en och samma myndighet samtidigt som frågeställningen ligger kvar att folkbildningen består av 2 delar och att många moment i utvärderingarna behöver vara särskilda för att bli begripliga och för att kunna ge någonting i en utvärdering i längden. Så att det var våran tankegång. Ja, när det gäller andra frågan, Vi var väldigt oklara över vad frågeställningen var så vi sa att vi lämnar det så helt enkelt. Vi fick många tankegångar men att folkbildningen bidrar till många av de här sakerna och gör ett arbete, det vet vi. Vi skulle nog vilja veta mer om frågeställningen. Tack. Tack så mycket. Då var det slutdiskuterat egentligen. Nu har ni gått igenom 4 stycken grupparbeten om man tänker det här som en helhet, hearing 1 och hearing 2 med olika frågeställningar.
En del av det som ni har sagt kommer ju på något sätt sätta spår i propositionen, och vi, som jag sa tidigare, så nämner vi ju verkligen att vi har genomfört de här hearingarna och de röster som har hörts här och hur diskussionerna har gått, utan att specifikt härleda det till någon särskild aktör, men att så här gick samtalet. Så det kommer ni förhoppningsvis känna igen i propositionens texter. Och därmed så är vi ju nästan i hamn med de här två hearingarna. Vi tjänstemän tackar väldigt mycket för att ni har varit så aktiva och delaktiga, engagerade, inte säga delaktiga efter idag, och så. Och jag ska be Maria att avsluta. Ja. Maria får prata om... Svara nu på det. Jaha, regeringen har ju sagt... Vad sa du? Regeringen har ju sagt att man har för avsikt att lämna propositionen till riksdagen här nu inom några månader. Vi skulle nog säga i alla fall i mars. I alla fall avsikten, slutet på mars. Och hur det i så fall kommer lanseras och märkas, det behöver ju inte ske den dagen som själva propositionen lämnas till riksdagen. Det är ju då det offentliggörs givetvis. Men det kan bli vid ett annat tillfälle som man uppmärksammar det här. Mm. Ja, vi vill ju jobba med framdriften så snabbt det bara går. Som ni hör så jobbar ju tjänstemännen på nätterna för att vi ska hålla takten, samtidigt som vi ju vill förankra mer, men också behöver ha vårt normala beredningsarbete. Och det är alltid, vi är alltid försiktiga med att säga exakt när det blir, för när man minst anar det så stöter man på ett hinder, och då vill man inte ha lovat för mycket. Men vi hoppas verkligen att vi ska kunna få fram det så fort som möjligt, och allra helst i mars. Och sen har vi ju ingen annan ambition än att presentera det här så högljutt och så ofta och så mycket som möjligt. För där tror jag att vi har ett gemensamt intresse av att folkbildning får en större plats i det offentliga rummet och i det offentliga samtalet. Och där ska vi vara så påhittiga vi kan. Men där tror jag inte heller utlova så mycket, för det här är ju inte frågeställningar som är så svartvita eller så enkla, och därför får vi inte alltid det utrymme vi vill, men här kommer ju en hel del nyheter, och vi har ju också en fördel. Ni vet, jag höll på med politik för 20 år sedan, då fanns det papperstidningar, och så fanns det Ekot och Rapport och Aktuellt och TV4s nyheter. Nu finns det ju, jag har här idag medverkat i en sändning som kommer att gå, som finns på på Folkbildningsrådets hemsida, så vi kan ju prata med varandra rätt många ändå och gå förbi, så att säga. Vi är inte bara hänvisade till de offentliga medias kanaler, så vi ska höra så mycket om det här, det är min ambition. Det har varit väldigt roligt för mig att få vara med och lyssna, både för att höra innehållet i det ni säger, men också för själva processen. Ni är ju väldigt tränade i dialog och demokratiska processer. En förebild för många andra intressenter eller för många andra samtal som jag önskar att vi skulle kunna föra också inom andra politikområden. Så det är oerhört effektivt. Och sen utan att det känns forcerat, och det blir väldigt konstruktiva och bra idéer. Vad spännande att höra de här två frågorna. Ni nu diskuterar under rätt kort tid, så får man ändå en tydlig bild av att när det gäller den första frågan så är det en rätt samstämmig röst, som jag också tycker verkar rimlig. När det gäller den andra frågan, där vi ju ändå tagit en formulering som är er egen, så är det ju oerhört spännande att fundera över vad mångfald egentligen betyder. Jag är ju satt att vaka över ett mångfaldsområde, nämligen jämställdhet. Men jag har ofta anledning att fundera över mångfald som ett större begrepp, över diskrimineringsgrunderna, diskrimineringslagstiftningen, och över vad mångfald överhuvudtaget står för. När jag var på några av mina första jämställdhetsmöten här för ett år sedan, så pratade folk om intersektionalitet, som var ett begrepp som jag då inte hade stött på tidigare. Och jag kan inte fråga om allt, så jag väntade ett tag och lyssnade tills jag förstod vad det var. Det var något som vi hade på 70-talet också, där vi sa att det handlar inte bara om kön, det handlar om klass, om etnicitet och om funktion eller handikapp, som vi sa på den tiden. Så det där synsättet är ju inte nytt, men det kräver att man hela tiden har det.
Ösnöjen, om ni känner ni säkert till den, en av landets främsta ståuppkomiker. Han sa i ett radioprogram jag lyssnade på att jag har en stor fördel, sa han, för att jag är norm på ett sätt. Jag är man, men jag är icke-norm på ett annat sätt. Jag är utlandsfödd och jag hämtar stor energi och kunskap i att vara norm och icke-norm. Och jag tycker det är rätt intressant, för när vi går till oss själva så är vi nästan alltid det. Vi är norm på något sätt och icke-norm på något annat. Och i detta faktum kan vi hämta kunskaper som vi kan ta med oss i vårt mångfaldsarbete. Så därför är det intressant att ni pratar om vad mångfald är, och jag vill verkligen slå ett slag för att man gör det så brett som möjligt, för det gör diskussionerna oerhört mycket mer intressanta och effektiva när vi får ett sånt breddat syn på det. Det var mitt bidrag till diskussionen. Stort tack för att ni har ordnat Folkbildningsrådet detta för oss. Det är vi väldigt tacksamma över, det, inte minst till alla er som har antecknat och hjälpt till. Och nu ser jag fram emot fortsatta diskussioner och ett fortsatt utbyte när propositionen väl har lagts och tagits av riksdagen. Så fort kommer ju implementeringsarbetet, där vi också behöver samarbeta väl tillsammans.